I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers, day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. A warm welcome to episode 8 of Sofia's Tales podcast. I will show you what I'm knitting on, telling you a beautiful story about a pair of socks, and also tell you what I'm not showing. I will combine colors, and Alma is visiting, and she's helping the wise men as well as knitting while I read to her. Varmt välkommen till avsnitt 8 av Sofias Tales podcast. Jag kommer att visa vad jag stickar, berätta en vacker historia om ett par sockor och även berätta vad jag inte visar. Jag kombinerar färger och Alma är på besök och hjälper de vise männen och så stickar hon medan jag läser högt. Det känns ofta som om jag är sist med att städa undan julen. Många har så bråttom redan innan nyår, men då är ju julen inte ens slut. De vise männen har inte kommit fram än och vi kan inte ta ner stjärnan innan de har funnit vägen till stallet. Jag orkar inte ha bråttom, jag vill inte ha bråttom. Jag vill ta vara på dagarna i mitt långsamma tempo. Hela december och början av januari har de vise männen vandrat genom vårt kök över kökssoffan mot stallet. Nu har Alma som är 7 år varit här och hjälpt dem att komma över från soffan till krubban i stallet. Förra året fick min mans armar vara bron som de kunde gå på. I år var han på jobbet när Alma och jag skulle hjälpa de vise männen. Hon kom på att änglarna kunde hjälpa till. Så med hjälp av änglarna, som hela julen stått uppe på ett skåp, fick hon de vise männen att flyga över till krubban. Jag älskar 13-helgen, Epifania. Det är ett fint tillfälle att reflektera över vilken väg vi går genom livet, vilken stjärna vi följer, vilka röster vi lyssnar till. Alma och jag samtalade om
att de vise männen valde en annan väg hem och hur bra det var att de inte lyssnade på Herodes. Det finns många skämt om att det är svårt att finna 3 vise män och att det hade varit bättre om det hade varit kvinnor för att visa kvinnor skulle ha haft mer användbara presenter med sig och så vidare. Jag kan skratta åt de skämten också, men jag tänker även att en mer allvarlig inställning kan ge så värdefulla perspektiv och tillfällen till reflektion. Det finns så många stjärnor, så många vägar. Världen är stor och rösterna är många. Ibland är det svårt att hantera alla röster. Det är lättare om man har en kompass. Jag lyssnar till hjärtats röst och tänker att framför allt som ska bevaras må du bevara ditt hjärta, ty därifrån utgår livet. Vi har en ljusstake med de vise männen som vi tände på 13-dagsafton, och när ljusen nu snart har brunnit ner är det dags att plocka ner julen. Men bevara alla vackra minnen av dagar tillsammans här hemma, runt granen med familj och vänner. Tack för alla fina kommentarer och meddelanden. Tack till dig som väljer att stötta mitt arbete genom att vara Patreon. På patreon.com/Sofiastales. Jag läser alla meddelanden jag får och jag blir alltid så glad för era fina ord. Hej! Här sitter jag och stickar på ett par helt vanliga raggsockor. De här sockorna ska bli en present till min man när han fyller år. Och de har en speciell historia även om de ser väldigt, väldigt vanliga ut. Min svärmor som jag tycker så mycket om och som jag brukar handarbeta tillsammans med. Hon har ju stickat och broderat och virkat hela sitt liv. Och, det är så fint att få dela stunder tillsammans över garn och trådar. Och även dela historier som de här trådarna bär med oss på. Och när min mans pappa var väldigt sjuk strax innan han gick bort för ett antal år sedan, så började hans fru, min svärmor alltså, att sticka ett par sockor till honom för att han skulle ha varma fötter. Och det är de här sockorna. Hon hann inte så långt. Hon kom bara några centimeter på det ena skaftet. Och sen stoppade hon in resten av stickningen med stickorna och garnet och så längst ner i en låda. Och så tog hon fram det och visade mig för en tid sedan och sa: vad ska jag göra med det här? Och så berättade hon hur hon hade börjat på de här sockorna för att värma sin mans fötter, men att hon inte hann färdigt med dem. Och jag tyckte att det var en sån fin tanke och så sorgligt såklart. Men hon sa att hon skulle inte sticka klart dem och vem skulle ha dem och så. Och då så frågade jag om jag kunde få sticka färdigt dem till hennes son, till min man alltså. Och det blev hon ju väldigt glad över att jag ville göra. Och nu är de nästan färdiga. Jag har gjort en klar och den andra är nästan färdig. Så det är det jag stickar på precis just nu. Och igår hade jag min vän Alma här som är 7 år, som ni fick se i förra avsnittet när vi förberedde inför advent och jul. Igår så tillbringade vi en hel dag tillsammans och det var väldigt härligt som det alltid är. Vi stickade mycket. Hon stickade egentligen mer än vad jag gjorde, för jag läste mycket högt för henne. Det tycker jag är så fint att få göra och att få dela
historier och böcker som jag har läst med mina barn för länge sedan. Nu får jag göra det med henne. Det är väldigt, väldigt fint. Och hon sa när jag satt och stickade med de här metallstickorna. De slamrar ju lite när man stickar med dem. Att vad hemtrevligt det låter, Sofia, sa hon, när du stickar med de där stickorna. Det är precis som din köksklocka som tickar så hemtrevligt. Och det kände jag var så härligt att höra, för jag tycker själv att köksklockans tickande är så hemtrevligt. Nu gör jag faktiskt så varje gång jag spelar in någonting här i köket att jag lyfter undan klockan till ett annat rum, för att även om ljudet är väldigt hemtrevligt i mina öron så kan man ju tycka olika om det, och det tar över i inspelningen i mikrofonen så att det kanske kan vara störande där. Men i verkligheten så tycker jag ju precis som Alma att det är så hemtrevligt med en tickande köksklocka. Ja, förutom de här sockorna så sedan sist så kan jag ju nu visa den här mössan som var den här vinterns advents mysteriestickning. Så här ser den ut. Och ni är väldigt många som har stickat den och varit med i Facebookgruppen Sofias Tales Knit-along, där vi har hjälpt och inspirerat varann. Vissa har haft lite svårt med en sån här minskning där man gör som en centrerad minskning där 3 maskor blir en. Där man liksom får till det fint. Men då är ni också så många som har varit med och hjälpt till och visa i Facebookgruppen. Så det är det som är så fint med sån här knit-along, att vi hjälper och inspirerar varandra. Så tack till alla er som har varit med och stickat den här, och tack till alla er som har hjälpt varandra i gruppen. Det känns väldigt, väldigt fint tycker jag. Sen har jag under julhelgerna här stickat en mössa till min man som faktiskt är ett hopplock av flera olika av mina mönster. Den kanske jag visar någon dag, men jag har inte den här idag för den har han på sig när han har gått till jobbet. Och jag har stickat sockor, också såna här ganska vanliga sockor till min son som inte kom hem till jul för han bor så långt norrut och behövde jobba mycket, och han hade en fin jul med sina vänner och han fick ett par sockor av mamma på posten som han blev glad för att värma fötterna med. Sen har jag stickat barnsockor till Alma och hennes lilla syster. 2 barn som står mig väldigt nära, och även vantar till dem. Och jag har redan gett bort dem och egentligen inte hunnit ta några bilder eller filmer på dem. Vilket jag på ett sätt tycker känns så sunt i mig och befriande på något sätt. Att jag har ju ofta såklart velat visa saker jag stickar och skapar. För det tycker jag är väldigt roligt och få dela med mig av den inspirationen. Men det är också svårt när man har jobb och liv som är så sammanvävt. Det är mest fördelar. Jag är så tacksam och glad att kunna leva så. Att mitt jobb är mitt liv och mitt liv är mitt jobb. Men det finns ju också så hela mitt liv är inte mitt jobb och hela mitt jobb är inte mitt liv. Så att man måste ju välja vilka tårtbitar man vill och orkar och förmår dela med sig av. Och att fotografera och filma ett par vantar och sockor är mycket arbete. Vilket är som sagt då ett roligt arbete. Men ibland kan det också bli hindrande i kreativiteten. Och jag har ju pratat om det förut, att ibland när jag vill känna mig ledig. För mig är det så viktigt att det är lustfyllt med mitt skapande, vilket det är. Och det är lustfyllt att skapa nya mönster och att sticka andras mönster som jag ofta fortsätter göra för att fast jag själv designar så tycker jag det är roligt att sticka andras mönster också. Men jag brukar ibland virka istället för det kan kännas mer avslappnat på något sätt. Och nu den här decembertiden så ägnade jag mycket tid åt att bara sticka privata små sockor och vantar till nära människor och även stora till min son och min man. Men det kändes ganska skönt och sunt på något sätt att jag inte
har tvingat ut dem i snödrivorna och ägnat långa stunder åt det. Jag har faktiskt inte heller haft tid, för det är inte mycket dagsljus under jullovssäsongen här. Vissa dagar blir det knappt det som jag skulle kalla dagsljus för att kunna noga att filma eller fotografera i, och då ska alla vara vakna samtidigt och sådär, och det är inte alltid lätt. Och jag har tyckt att det har varit så skönt att prioritera familjelivet. Flera vuxna barn har varit hemma under jullovet och vi har haft så mycket fin tid tillsammans. Och min yngsta son, han har börjat sticka sockor som han nästan gjorde helt färdigt, ett par, medan han var hemma i juldagarna. Och min dotter har broderat och jag har stickat till deras sysslingar, de här små sockorna och vantarna. Det har varit så fint och så enkelt när jag inte har känt att det måste visas upp. Men det finns ju så mycket annat som jag vill visa er och som jag har här, och kanske kommer jag att få tillfälle att ta några bilder på de här vantarna och sockorna någon annan gång, det får vi se. Lite av det har dykt upp på Instagram på lite enklare bilder. Men nu tänker jag att ni ska få ta del lite av hur jag har tänkt när jag har virkat den här fastefilten som jag har visat förut, som ligger här i soffan. Den har jag gjort av restgarner, massa olika färger, och den samma ruta virkar jag ju nu ett överkast tillsammans med min svärmor som jag och min man ska ha, och som är en bröllopspresent från henne. Där vi tillsammans virkar rutor som jag ska sätta ihop. Och då har jag ett annat garn. Det här är Amafinull, det är 100% ull. Och det andra garnet heter Sandnes Duo. Det är bomull och merinoull. Jag valde det för att jag tyckte att det blev både lite stadigt som bomull, men inte fullt så tungt som bara bomull, eftersom ullen är med. Så att jag tycker att det verkar bli väldigt, väldigt bra val av garn. Och där har vi också många olika färger, men en annan färgskalan här. Så jag tänker att jag har förberett ett litet inslag där jag visar lite av de här rutorna och hur jag har tänkt när jag har kombinerat färgerna, när jag har virkat ihop den här filten. Och jag har inte riktigt bestämt hur jag ska göra med den andra, men där pågår tankarna med hur den ska sättas ihop. Och många har frågat efter mönstret på den här rutan jag har virkat. Jag har ju bara det i mitt huvud, men tänker att det kan väl vara ett vårprojekt nu när jag mest jobbar med boken väldigt intensivt. Där jag stickar saker som jag inte kan visa er ännu. Att kanske kan jag skriva ner det här virkmönstret till den här rutan. Och så kanske det är fler som vill virka sådana filtar. Vad vet jag? Jag tycker som sagt att det är roligt att varva virkning och stickning. Och jag tycker också att broderi känns så spännande. Och det har jag inte alls lika mycket erfarenhet av. Men jag har hållit på med det till och från sedan tonåren. Och nu håller min dotter på med en sån fantastiskt vacker kudde. Som också är... den ska få bo här i kökssoffan sen när den är färdig. Och den ser jag fram emot att få visa er lite mer av. När jag har hunnit ta bilder på den. För den är väldigt, väldigt vacker. Ja, så nu ska ni få följa med lite till de här rutorna jag har virkat. Förra året virkade jag en filt under fastan. Där jag tänkte att mina böner för en varmare och mjukare värld manifesterades i arbetet med maskorna. Jag använde restgarner av Amafinull, och när jag skulle sätta samman rutorna funderade jag mycket på hur de skulle arrangeras. Jag delade in färgerna i mörka och ljusa, och så placerade jag dem varannan mörk och varannan ljus och virkade ihop dem med ett ljusgrått garn. Helhetsintrycket blev till synes slumpmässigt färgglatt, men samtidigt ordnat och lugnt. Till överkastet som jag virkar tillsammans med min svärmor använder vi Sandnes Duo,
Och även här har vi många färger, men avslutar varje ruta med en naturvit kant som kommer att ge ett annat helhetsintryck än på fastefilten. Dessa färger är svårare att dela in i ljusa och mörka, men jag funderar på att istället dela in dem i färger respektive neutrala, som beige, grå och brun, och sen arrangera dem varannan färg och varannan neutral. Det är så fint att skapa det här överkastet tillsammans med min svärmor, och jag är så ivrig att få se det färdigt samtidigt som processen är fantastiskt rolig. Ett stort, varmt tack till Yll och Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala som också finns som webbutik på yllotyll.com. Åh, vad jag älskar att komma till Yll och Tyll. Det är som en godisbutik för oss som gillar garn. Här finns mängder av garner, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå till yllotyll.com vet jag. to